Jag ska förenkla det här uttrycket så långt som möjligt. Så jag har 2 två parentes 2a två plus b plus 3 minus parentes 2 två plus 2b. Två jag multiplicerar in tåan i den första parentesen. 2 två gånger 2a, två det blir 4a plus 2 gånger b, det är 2b plus 3. Minus och det är ett minustecken före en parentes. Tar bort parentesen och byter alla tecken. Så det blir minus 2-2b. Minus två Lika med. Sen skriver vi lika med här också. Man vet aldrig hur mycket plats man behöver. Jag ser här då att plus 2b och minus 2b. De tar ut varandra. Och så sen ser jag 3-2. Minus två. Det blir ju 1. Det här, de här två tillsammans är lika med 1. Så jag har här då fyra stycken A plus 1. Och sen ser jag att de här två termerna de innehåller inte samma typ av tal. Det ena är ju ett tal som innehåller både en siffra och en bokstav. Och det andra är ju bara något som innehåller en siffra. Så de här två kan jag inte göra någonting med. Utan nu har jag nått fram till en, till en så liten och så komprimerad skrivform som jag bara kan. Jag har förenklat det här uttrycket så långt det bara är möjligt. Så i den här svarsrutan ska det stå fyra stycken A plus 1.